Visste du att mer än 800 000 svenskar har artros? Artros kan drabba unga som gamla. Var fjärde svensk över 45 år har det i någon form, men alla vet inte om vad det är. Artros är en sjukdom som angriper brosk, ledband, ledhinna, ledvätska och ben, vilket skapar smärta och försämrad funktion. En av riskfaktorerna för att få artros är ledskada. Andra riskfaktorer är övervikt, ärftlighet, ledbelastande arbete, elitidrott, ålder och muskelsvaghet. Vid artros förändras broskets glidytor långsamt och broskvävnaden i leden bryts ned. Detta leder till gradvis broskförlust med risk för försämrad funktion och smärtor. Vid varje steg, rörelse eller lyft utnyttjas musklernas förmåga att bromsa upp den belastning som läggs på våra leder. Detta skyddar lederna. En svag muskel och dåligt koordinerad rörelse ökar därför risken för fel belastning av leden. Artros är en kronisk sjukdom som drabbar kroppens leder och risken att få artros ökar med stigande ålder. Det är mycket vanligt med artros, det är den vanligaste ledsjukdomen och det drabbar både stora och små leder såsom höfter, knän, fötter och händer. Fingrarnas ytterleder kan bli knotiga, ömma och stela. Även tummen kan drabbas av artros liksom stortåns grundled. Om du har symptom som du misstänker beror på artros, kontakta din vårdcentral, berätta om dina besvär och stäm en träff med en sjukgymnast eller en arbetsterapeut. Det finns mycket man kan göra för att må bättre när man har fått artros. Information, träning och råd om eventuell viktreduktion bör erbjudas patienter med artros så tidigt som möjligt i sjukdomsförloppet. Om man tränar på rätt sätt kan man få musklerna att avlasta leden. Det gör mer eller mindre ont att träna när man har artros, men det måste det få göra och smärta under träning är inte farligt. Det är bra att genomgå artrosskola för att få hjälp med träning på lagom nivå samt information om vad artros är med mera. Mycket spännande artrosforskning pågår. Forskarna tittar bland annat på mekanismer och bakomliggande orsaker på molekylär nivå hur artrosen uppkommer. Syftet är att bättre förstå vad som händer i leden vid artrossjukdomen och att på sikt kunna finna läkemedel som kan bromsa eller stoppa artrosutvecklingen. Och det är fullt möjligt inom loppet av 5-10 år att det kan bli verklighet. Du som får artros kan göra mycket på egen hand för att bekämpa sjukdomen. Du kan träna och gå ner i vikt. Och du kan informera dig. Det lättaste sättet att bli en aktiv och informerad patient är att träffa andra aktiva och informerade patienter. Gå med i Reumatikerförbundet.